de jobbigt om. Han är cykelmogen jobbigt, säger han. Det är inte igen. Jag kollar när du är. Ta Maria pannkakan. Börjar du? Klara, kom igen. Ja, men nu. Ja. Är det kära? Ja, det. Oj, oj, oj. Så nu ska jag diska. Nu ska jag diska. Ja, vad kul då. Ja. Det kom ingen. Ja. Nu får jag stänga av. Det är bra. Nu är det armbrytning. Men du ska du få slita. Jag åt maten för att se vem som är starkast. Ja, klar, färdig. Gå! Nu så får jag ta med Sandy och Marcus också. Jag måste ha den. Ja, du är det. Då är jag färdig. Gå. Men, har du inte spaghetti eller vad är det? Jag är färdig. Ja.